43-16 eller 53-21. Avståndet mellan Sydney och Melbourne i Australien är 7 cm på en karta. Skalan är 10 miljoner. Så har vi bilden. Verkligheten. Så har vi 1 till 10 miljoner. 10 multiplicerar med 10 upphöjt till 7 då. Så. Jag skriver 10 upphöjt till 7. Ja. Och det ska vara på bilden är det 7 centimeter. Bra. En annan karta över samma område är gjord i skala 2,5 miljoner. Så har vi 1 och 2,5. Multiplicerar med 10 upphöjt till 6. Hur långt är avståndet mellan städerna på den kartan? Vi ska först titta på x här. Och sen ska vi titta på, den här blir x också. Och vi skulle räkna y senare. Okej? Så först måste vi veta vad som är x. Varför det? Därför att för att få veta hur långt den på kartan mellan de städerna i den här skalan, så måste vi veta hur långt ifrån varandra Melbourne och Sydney i verkligheten. Okej? Så om vi x dividerat med 10 upphöjt till 7 är lika med 7 cm. Dividerar med, vad blir det? 1. Så om vi multiplicerar med 10 upphöjt till 7. Så har vi x är lika med 7 multiplicerar med 10 upphöjt till 7 centimeter. Okej, så den här blir 7 multiplicerar med 10 upphöjt till 7 centimeter. Nu ska vi räkna i den här gången istället. Så har vi i, dividerar med 1, är lika med 7, multiplicerar med 10 och 7 till 7, centimeter, dividerar med 2,5, multiplicerar med 10 och 7 till 6. Och den här blir 1, och den här är 7 minus 6 istället. Så ser ni att vi har 7, multiplicerar med 10 centimeter, dividerar med 2,5. Eller 70 dividerat med 2,5. Men den här är också 4. 4 är det. Så har vi 28 centimeter ska det vara. Okej, vi repeterar lite. Avståndet mellan Sydney och Melbourne i Australien är 7 centimeter på en karta. Det har vi lagt redan. Skalan är 1 till 10 miljoner. En annan karta över samma område är gjord i skala 1 till 2,5 miljoner. Okay. Hur lång är avståndet mellan städerna på den kartan? Det måste vara 7 centimeter. 28 centimeter. Det är 4 gånger större. Därför om vi dividerar, det finns ett annat sätt här. 10 upphöjt till 7 dividerar med 2,5 multiplicerar med 10 upphöjt till 6. Så får vi 10 upphöjt till 7 minus 6 dividerar med 2,5. Och det här är 4. Så det måste vara... om vi studerar här nu då. Den här är väldigt, väldigt stor skala. Alltså det betyder att det är små avståndet mellan Melbourne och Sydney då. Men om vi förminskar skalan så, 4 gånger, så ser vi att kanske det blir förvirrad på grund av det. Så ser vi att det blir större eller blir det längre mellan Melbourne och Sydney. Och det här fallet är det 4 gånger. Men som sagt, det går bra också att göra vad jag gjorde här. Att räkna först
den verkliga avståndet och sen räkna hur långt ifrån i de andra kartan. Men det går bra också att göra direkt att de skala som ni ser ni deras förhållande mellan dem. Om det är 4 gånger, så det måste vara 4 gånger också. 7 gånger 4, 28.